Avrunda heltal. Eh, en fråga här är, när kan jag använda avrundning? Avrunda, varför måste jag avrunda? Eh, ibland så det är det jätteviktigt med avrundning när man är så noggrann eller inte så noggrann med sin beräkning eller med sin berättelse. I media till exempel, ibland de är inte så noggrann. så skriver de, eh, avrundar de neråt eller uppåt ibland. Så över säger man, 20 000 personer var på koncerten. Om det är mindre så säger man eh, nästan. Ja. Om det är mindre än 20 000, 20 000. så säger man nästan. Det finns lika sätt varför. Okay. Eh, det beror på så vad man väljer som, som, uh, som person. Då när man gör. Till exempel, vi har 23 165. Vill vi Avrundat till tusental så tänker vi till tusental, alltså 3000. Och vi har 165 att vi måste tänka. Och det är närmare 23 än 24. Men om man säger så här att talet avrunda i 10 000 så måste man tänka på 23 000. Är det närmare, är det närmare 20 000 då? Eller 30 000. Du måste tänka på 10 000, det betyder 10 000, 20 000, 30 000, 40 000. Och då tänker man på 20 000 är närmast, eller 23 000 är närmast 20 000. Då använder man 20 000. Tänk på den här nu. Den där. Lite vågigt lika med. Det betyder att det är ungefär, pratar man om det. Eh, hundratal, så pratar man om det där nu då, hundra. Så har du 65 att tänka. Så är det närmare 100 eller är det närmare 200? Om svaret är närmare 200 så ska skriver göra runt 200 där. Om tiotal då, så har du fem att tänka. Och där är, om det är fem uppåt, då lägger man en till där. Det är därför det blev sju där. Det är mitt emellan. Det där är regeln att man avrundar uppåt. Så länge 5 uppåt, då avrundar man uppåt. 4 eh, neråt, då avrunda, avrundar man, eh, inte neråt, så ändrar man inte egentligen. Det är inte avrundar neråt, därför du, då behåller du, om det är fyra där så det måste vara 23 160 ska det vara.